Bra, vi lyssnar upp här nu då. Nu är ju träningen klar med boll och fys och allting. Vi kommer ha några aktiviteter här, eller några lagtävlingar. Så vi börjar här med, så fortsätter vi sen när vi kommer ner till hotellet efter lunch också. Så det kommer hålla på här nu i ett par timmar. Där vi samlar poäng och man kommer få, det är 5 lag, vi kommer hålla de här lagen som vi har haft nu när ni ska analysera spelet och sånt också, alla de 5 grupperna. Och etta kommer få 7 poäng i varje del, 5, 3, 2 och 1 poäng om man kommer på femte plats. Summerar vi allt poäng i slutet och ja, går igenom det sen och så får vi se lite vem som har, vilket lag som har utmärkt sig bäst och vad man kan få av det. Det kommer komma senare. Men en grej, det är fantastiska priser. Men vi gör så, vi börjar med att vi ställer upp oss nu i våra grupper då. Ettan, vi kör efter det som jag sa, Elliots grupp var 1 va, Jesper 2, Marcus 3, Jonis 4 och Aslak 5 va. Så vi ställer ihop oss och vi har... Du får inte räkna poäng eller något. Chili, kom. Men du fan är mitt lag alltså, du får räkna. Kan jag byta? Kan jag byta Hampus med något? Lag 1, vem har ni valt? Vi har valt Berka. Kliver fram till målet. Vem har ni valt? Om du väger lite. Vem har ni valt? Jonis. Jonis. Jonis ut. Jag kör nu, men ja. Vi är bara, nej, vi är bort torsk. Det är frustrerat, dopp i på handen. Ni ska upp och hänga i ribban. Alla ska göra samtidigt. Vi ska hänga. Åt det här hållet med blicken in mot spelarna. Och så går vi upp samtidigt. Når alla. Kan någon bära mig upp eller? Annars får ni ha en kompis som lyfter upp. Hur är det? Fickträppstol, Gorka. Mattias, vi tar en liten på oss här på ryggen. Kom med till då. Eller vad? Vad ska jag säga? Jävla slå. Är det lugnt? Ja, känn på ribban om ni vill känna. You wanna feel? Nej, hur länge ska jag säga? Har ni koll på läget? Vi lyssnar här då. Sen när de har hängt. Då går ni som hjälper till, gå bort på en gång. Klara! Färdiga! Vi kör! Och gå bort. Vad min stöft? Var kommer vi gå stöft? Den knakar rejält. Oja, ding in i! Nej, jag känner att det är jobbigt här. Sluta filma mig nu. Hej! Ja, Jonis! Vinner dig själv, Jonis! Ja, still med händerna, får inte byta grepp. Håll still. De andra börjar se. Han inte byta grepp. Nej, out. Out. Nej, varför inte byta grepp? Han är out. Du byter. Nej. Jonis gjorde det. Matteo skakar fan ner. Matteo bara skakar bara. Han skakar. Matteo, kan du göra en lite så här? Jonis skakar. Nej, still Matteo. Ja, det är bra. Matteo! Det är bara mentalt, Adam. Kolla, stilla ner dem. Yes, Matteo! Lås dig! Bra! Då går vi ner till målen där borta vid tidtagningen. Gör vi så här att vi, när det är en grupp i taget som kör, då kommer vi rulla på vem som börjar. Så har vi fallande skala, alltså så roterar runt där. Men eftersom det här är första övningen där man kör en i taget så börjar ju lag 1 då. Men hela lag 1 ska köra, hela lag 2 och så vidare. Och det vi ska göra är att vi ska gå från starten hela vägen över tills tiden bryts. Jag skriver upp tiderna. Sen ska laget träffa så nära en minut som möjligt. Ni får inga tidsangivelser eller någonting. Så att de andra kan höra vad de har fått eller någonting sånt. Så ni som är 5 ska ju snitta 12 och ni som är 6 ska ju snitta 10 sekunder ungefär. För att komma så nära en minut som möjligt. Det är okej att någon tar 50 sekunder. Det går jättebra. Det kan man göra. Så att jag vill ha grupp 1 här då. Elliot slag på en gång.
gång är vi? Det är bara börja. Kör vi. Jag skriver upp bara för allt. Det var bra, det var bra. Ja. Vänta, vänta, vänta. Kör igen. Den var... Kör, du var redo. Sprintar i mitten. Får du bara stösa så du kommer ut. Din, va? Verkar din vara bra. Det såg man på graden. Vad fan. Som att det är en skillnad. Ja, men du kan ju... Du har ju... Zambian president. Well, why all your wisdom? What is it? Helt övertygad om att det är på sekunden en minut. Jag är inte orolig. Då kör de typ så här. Man ska räkna 5 minuter. Liksom. Ja, det är lång tid. Alltså, då, är det, då kan det ju vara kaos. Det är svårt. Men vi fan på det, så. Gick det för det? Vi nailade 1 minut exakt. Ja. Prick. 0-0. Ulven, räkna nu. Noggrant. Som på gång tar det bra. Ulven har ju klocka på sig! Hej! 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 Det var sämst tid ändå. Vad var jag? Jonas, Jonas. Jonas, det var 12 man skulle gå på. Ja, jag vet, men jag vill ha kortare tid för de andra tog längre på sig. Ja, precis. Jag... Du försökte inte gå på 12? Nej, för att jag räknade och så jag tyckte våra gubbar i laget gick lite längre än på 12 sekunder som vi delade upp oss. Så då kände jag att jag måste ta ikapp tiden. Vad gick du på då? Jag ville sikta på en 10 kanske. Vad blev det då? Du har ju svaret nu. Det här är faktiskt begåv. Det är pluspoäng på det där. Det där får lägga ut. Akka! 1014! Yes! Vilka vann? Vi skulle ju komma så nära 60 sekunder som möjligt. På femte plats. På alltså sista plats. Men ändå bara 6,42 ifrån. Så det här var bra gjort alltså. Tight. Kom lag 5. På 53,38. Alltså 6,42 ifrån. Var det Hampus lag? Hampus lag? Hampus lag? Hampus lag? Hampus lag? På fjärde plats med en tid på 55.33, alltså 4.67 ifrån, har vi lag 3. Nej! Yes! I förrige va? Nej. Jag är helt övertygad. På tredje plats har vi... Med en tid på 56.64, alltså 3.36 ifrån, lag 2. Tredje plats. Ulven kom. Det är Rayman alltså. Sen står det mellan lag 1 och 4. Där vi har en tid på 62.11 som bäst och 63 sekunder som andra lag. Så det skiljer alltså väldigt lite. Vinnare är lag 1. Nej, närmast. Närmast en minut var det. Bara ett kast. Min räddning var ju faktiskt enast. Det var bra. Det är mycket han som sprang på slutet. Nästa gren så behöver vi ha en i varje lag där det är någon som är explosiv och ganska stark. Och bra teknik. Jaha, grattis. Det är min parad. Det är självklart alla som ska kasta. Och vi lägger ihop kasten. Så vi startar vid nästa. Men det är ingen sats. Då vi börjar på sträcka, va? Den ligger på... Jag kan ta det. Ja. Kör det. Killar. Den ligger... Starten är här. Och jag har varit på finkampen och varit på friidrott. Jag har lagt ut den sista på 90 meter. Jag tror på er. Här är 16 meter, om man tänker så, min näst bästa arm, det är vänster för mig. Då börjar jag, liksom. Ska man kasta med fel? Ja. Där fastnar den. Gubbe nummer 2, gubbe nummer 3, gubbe nummer 4.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ja, det tar slut i staketet. Ja. Nej, det finns inget fel. Det är näst bästa armen. Ja. Men inget fel fot, näst bästa foten. Ja, så... Så kan vara hela bredden, gubbar. Ja. Och gul käpp där hos Daniel. Om den inte fastnar då? Ja, men då får vi... Det får Viktor. Ja, vi hittar på något. Då mäter man lutar ni på folk. Ja, så lag Jesper kliver fram. Alla andra här, så gör de klar. Elliot, ni får ta bort den eftersom ni är sex. Ni får ta bort den. Eftersom ni är sex. Så får ni följa med här då. Ja. Nästa gubbe. Ja. Jag vann spjuttävling. Har du tävlat? Du vann inte det där på gymnasiet. Med höger jobb? Nej. Det var svårt alltså. Teknik som gav på fem, bara så ni vet. Bra, Jenny! Vi kommer ligga bra till båda. Det var ju sist. Ja, Aslak! Bra, Aslak! Matteo! Maja! Du är i vänster hem. Trine Hattestad. Trine Hattestad. Ja, men Torkilsen. Ja, Torkilsen. Ja, lite med Trine över det. Bara luft. Vi kommer till dig till att finish. Det är bara luft. Jag har hört också. Nej, this is fake. Kom igen, verka! It's not fake. It's not fake. Ja, då. Wow! Jag kutar hem där. Kom igen. Kom igen, Becko! Kom igen! Becko, du har... Kasta bara den. Ja! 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 Ja, det är lite bra för oss. Yeah! Yeah! Det är två år kvar. Vi har tredje platsen, tror jag. Berke är... Bra jäck! Ja, det här, du behöver inte ens... Kom igen, Berke! Du har ju fan första platsen. Flyg! Ja! Det är klockrent.